Det där med att få ordning på ljudet i Zoom är inte så väldigt komplicerat. Du behöver klicka på Join with computer audio. Och när du har gjort det så finns det en väldigt fiffig funktion så att du kan testa om ditt ljud fungerar. Du börjar med att klicka på den lilla pilen här bredvid mikrofonsymbolen. Och sen klickar du där det står Test speaker and microphone. Och då får du först upp där du en fråga om du hör en rington och då ska du höra en tråkig melodi som spelar i dina öron hela tiden. Om du inte hör den så kan du helt enkelt byta här och testa något annat läge. Och när du hör tonen, då är det korrekt inställt så då kan du bara klicka vidare på Yes. Och då kommer du till nästa test och här ska du prova att prata. Och om det nu är rätt så kommer du att höra vad du själv har sagt när du gör en liten paus. Och då klickar du helt enkelt på Yes där också. Och sen vet du att det är korrekt inställt så då klickar du på Finish. Skulle det krångla någonting alldeles förfärligt så att du verkligen inte får ordning på ljudet så klickar du här nere där det står chatt. Och då får du upp en chatt så att du kan skicka ett meddelande till din lärare och resten av gruppen. Och då skulle det kunna vara så att du hör väldigt bra vad de säger, men att de säger att det kommer rundgång från dig. Och i så fall behöver du stänga av din mikrofon. Och det gör du genom att helt enkelt klicka på mikrofonen.